God eftermiddag ungdomar. Dags för föreläsning igen. Vi värvar ju lite inspelat material med live-föreläsningar. Och nu är det live i alla fall om året är 2020. Och det är vår. Eller ja, vad man ska kalla det här vädret vi har utanför fönstret. Idag så ska vi prata om något viktigt. Och jag ska höja kameran så jag syns. Så kanske. Vi ska prata webbsäkerhet. Säkerhet i era olika utbildningar ser lite olika ut. Det är ju någonting vi försöker ta upp i de flesta kurser och se hur de här teknikerna vi implementerar använder oss av. Hur ser det ut rent säkerhetsmässigt? Vad måste vi tänka på? Läser ni UDM, ja, då har ni ju attackytor som är väldigt, väldigt mycket högre än kanske om man bara bygger applikationer. Ni kanske också har driftsansvar för vissa programvaror och sådär som de här applikationerna körs på. Så då är ju det här med säkerhet ännu viktigare, och därför har ju ni också en kurs i trean, tror jag det är, i internetsäkerhet. Så där ni kommer få lite mer. Men för webbarna, vi kör och väver in det här i de olika kurserna. Det är lite så upplägget ser ut. Fick frågan här, hur nojig ska man vara när det kommer till säkerhet? Vad svarar jag? Oerhört nojig. Ni ska vara sjukt nojiga så fort det handlar om säkerhet. Det är nästan bland de viktigaste sakerna ni har hand om här eller behöver tänka på. Det är nästan så viktigt så ni ska egentligen inte skriva några applikationer överhuvudtaget. Skit i det, för att det finns alltid liksom problem och hål in på något sätt. Men vi ska titta lite på vad de vanligaste hålen är i alla fall och hur vi absolut inte går i de minerna och läcker data på det sätt som ni säkert har läst och hört om kan inträffa. För ganska precis ett år sedan så var ju den här stora 1177-läckan då telefonsamtal låg öppna på en server och vem som helst kunde ladda ner. Det är ju ett typexempel på dåligt. Så ska vi ju försöka att undvika. Men där handlar det nog om konfigurationsproblematik, kanske snarare än en applikation som var felskriven. Så skyller vi UDM-arna på det. Nej då. Då ska vi se om vi kan byta över här. Vad vi ska titta på idag, vi ska kolla på någonting. Bara för att ha något, alltså, när det kommer till säkerhet så finns det ju, alltså det finns ju så många problem man skulle kunna ta upp. Vi skulle kunna ha, som sagt, en hel kurs bara i att liksom titta på olika attackvektorer och hur man dels utnyttjar dem och hur man blockerar dem. Men vi får hålla oss på något sätt till det vanligaste förekommande, och då finns det någonting som heter OWASP som vi ska titta på, som är en organisation som underhåller en lista med de vanligaste attackvektorerna. Så vi ska kolla igenom lite vad vi har där och även hur vi kan skydda oss mot dem. När det kommer till attackvektorer, alltså problem vi kan ha i våra applikationer, så har vi några saker som XSS, CSERF, injection-attacker som vi ska titta lite specifikt på. Vi kommer också avsluta med att kika på HTTPS eftersom det nu börjar bli dags att också kryptera sin trafik. Även om vi inte har kravet på det i den uppgiften ni gör just nu, så vet ni att ni har en login-förfarande i uppgift 2. Att ha ett login-förfarande och inte ha HTTPS, det är generalfel nummer 1. Jag återkommer lite till varför det ser ut som det gör i den labben. Men bara för att ni gör det i den labben så är det ingenting ni ska göra framöver. Och ni kommer redan på den tredje uppgiften sen att få se till att ni har certifikat på plats. Ingenting som hindrar er absolut från att lägga till certifikat redan på uppgift 2. Det skulle till och med vara jättebra om ni gör det. Fläkten på min dator går som en... Jag måste flytta den för jag tror det hörs i micken. Det var den är trött. Så. Vi har ett litet problem. Det här känner ni, har sett den här sajten några gånger, va? Alltså den här första www, Tim Berners-Lee. Han tog ju fram det här i början på 90-talet. Även om man säkert hade en vision att det här skulle kunna bli ett system som skulle kunna användas ganska vitt och brett för att dela dokument,
så kanske webben har vuxit lite mer än vad till och med Tim Berners-Lee kunde förutse där någon gång på 90-talet. Och jag tror absolut inte han kunde förutse hur webben används i vår vardag och vilka säkerhetsproblem som det på något sätt innebär och för med sig. Det handlade ju mest om lite text och länkar i början. Liksom. Hur säkert behöver det vara? Det är liksom inte mer än det här. Men sen bara exploderade det, som ni vet, det byggs på. Vi får programmeringsspråk som hittar in i webbläsaren. Och säkerheten blir ganska fort ganska komplex. Och det är det vi måste nu när vi utvecklar ta lite höjd för, att det är så. Att det är ganska komplext. Vi måste tänka oss för när vi kodar vissa saker så att vi inte går på vissa miner. Vi använder webben till väldigt mycket, som jag sa. Framförallt så kanske vi idag också använder webben till väldigt känslig data. 1177 är ju typexemplet på det kanske, där man har alltså vårdinformation och samtal när man är i en väldigt utsatt situation med en tredje part. Alltså ganska känsliga uppgifter generellt. I princip kan man väl säga att de flesta uppgifter som finns om en idag finns tillgängliga via webben på ett eller annat sätt. Och det gör ju också att vi måste liksom försvara på något sätt invånarnas integritet eller användarnas integritet. Och det ansvaret handlar ju till viss del på er som utvecklar. Visst, i större organisationer så har man säkert certifieringsprocesser där man går igenom mjukvara på olika sätt och sådär. Men till syvende och sist så är det ni som sitter och skriver koden. Och det är på något sätt ni också som kan fånga upp de här viktiga bitarna och se till att saker och ting blir rätt gjort. Vi kommer att prata om Web of Things i årskurs 2 lite mer. Det är en avart av det man kallar Internet of Things, eller en avart ska jag säga. Det är ett supersätt av IoT, alltså ett lager ovanpå alla IoT-devices. Ni vet att om ni köper någon Philips Hue-glödlampa eller någonting och installerar, så har ni någon gateway som styr den lampan så att ni kan komma åt den här via webben. Det är det vi kallar lite Web of Things, alltså det här lagret ovanpå alla IoT-enheter. Jag hörde det där uttrycket igår, det var därför jag lade i den senaste Security Now-podcasten, så tog de upp det. Jag tyckte det var ganska, Steve Gibson sa, han kallade, istället för att kalla det Internet of Things så kan man kalla det Internet of Troubles. För att problemet med alla de här enheterna nu är att det öppnar sig så ofantligt många mer säkerhetshål in i era hem när man liksom installerar de här IoT-enheterna. I många fall är det kanske inget problem, för man kan förse de här med säkerhetsuppdateringar och så vidare. Men i väldigt, väldigt många fall så finns det inget sätt att uppdatera de här enheterna. Så att den kod man en gång skeppade på de här enheterna, om det visar sig att det finns en sårbarhet i de enheterna, så handlar det i princip om att användarna måste notifieras eller få reda på det på något sätt, vilket är väldigt, väldigt svårt för en produkt skapad i Kina som har levererats till minsta möjliga pris ut till slutkund som finns installerad i ett hem. Det är inte som så att den tillverkaren på något sätt kommer att meddela det högt och glatt om det finns ett säkerhetsproblem i den. Om, går den inte att automatiskt uppdatera, så är risken att man har en ganska osäker enhet i sitt hem som kan användas för att ta sig vidare och komma in på insidan av nätverket och fortsätta därifrån. Är det en web of thing, alltså någonting som är uppkopplat till webben, så är det oftast lite lättare. Vi har ju den fördelen att det vi kallar webbapplikationer oftast har ett uppkopplade applikationer och som kanske uppdateras i många fall varje gång användaren på något sätt startar applikationen. Men det finns väldigt, väldigt många enheter där ute som inte har det här webbgränssnittet, som inte har möjligheten att uppdateras. Blåtandsenheter till exempel, som kanske bara är tänkt att kommunicera med en användares telefon, och väldigt svårt att få och lyckas uppdatera de enheterna i många fall, och då kan det bli problem. Och det är väl en sånt säkerhetsproblem som upptäcks precis just nu i förra veckan i blåtandsprotokollet, som innebär att många, eller i princip de flesta blåtandsenheter från större tillverkare eller ett visst antal tillverkare är utsatta för ett problem som innebär att om de inte patchas så kommer det här problemet att kvarstå, och det kommer det säkert att göra på miljontals enheter, för de går inte att uppdatera helt enkelt. Det är alltid från larmboxar till liksom vad det kan tänkas vara som kommunicerar med blåtan. Det finns mycket problem kring det här. I många fall så ska man ju vara medveten om det där.
att när ni sitter och jobbar och bygger appar på lite större företag, så att liksom ha en app som man måste stänga ner på grund av att det har blivit någon DDoS-attack eller den har blivit tagits över på något sätt. Det betyder också att man tappar väldigt, väldigt mycket pengar. DDoS-attacker är kanske ingenting ni som utvecklare i första hand har så lätt att skydda er mot i applikationerna ni skriver, utan det blir ju snarare till infrastrukturen man levererar det här på att se till att stoppa det i brandväggar, att ha liksom skydd för att hindra de här attackerna. DDoS står ju för, eller DOS-attack till att börja med, denial of service, alltså att tjänsten slutar svara för att den blir överbelastad. Och enklaste sättet är ju att göra då en så kallad DDoS-attack, det vill säga att man tar över massvis med enheter, och där kommer ju de här Internet of Trouble in igen då. Ofta är det här små enheter som man kan få kontroll över, så köper man sig några hundratusen sådana enheter billigt på nätet, och sen så får man dem att synkroniserat göra anrop mot en webbserver till exempel i syfte att sänka den. Och jag menar, det här var ju för någonting som Script Kiddies satt och gjorde liksom i källaren hemma och sådär, för man tyckte det var skoj att sänka den där speltillverkaren som man var lite sur på, eller vad det kan tänkas vara. Men idag så är det ju där liksom, det är ju, nu pratar vi ju nationella koordinerade attacker, det är mycket kring liksom nationell krigsföring och sådär som nyttjar sig av de teknikerna idag. Kanske som sagt lite svårt för er att skydda er för på applikationsnivå, men däremot så bör man ju veta om att det förekommer, och det får man ju fundera lite kring infrastrukturen, hur man bygger upp det. Ni kör ju kod som kör på klienter i många fall, och det hjälper till att öka attackvektorn. Hade ni bara haft, som vi har börjat med i den här kursen, om vi tänker på uppgift 2 i den här kursen, när vi skriver en klassisk kuddapplikation, för vad det är en klassisk, och jag säger klassisk, är det att den typen av applikationer, jag började programmera POP, kan det ha varit 99 eller något sånt här, då skrev man den typen av applikationer. Det var lite mer bök, man fick göra mycket mer själv, ni får mycket mer hjälp av ramverk och sådär. Men det är samma typ av applikation, alltså ni skapar någonting på servern och så skickar ni HTML-kod i princip till klienten. Klienten fyller i något, datan skickas till servern, så allting sker på servern. Det är ju det gör i den här uppgift 2. I det fallet så har ni en attackyta, och det är ju servern. På klienten går inte att göra så mycket, för det är bara statisk HTML som skickas dit. Men servern är utsatt, och där behöver man tänka säkerhet, säkerhet, säkerhet. När vi går vidare och när ni tittar på uppgift 3 sen, så börjar vi komma åt den typen av applikationer som är mer moderna idag. Alltså där har både en klient och en serverdel som innehåller aktiv kod. Alltså vi har en klient som kanske kör ett React eller något annat ramverk eller något sånt här. Kör JavaScript i alla fall, och sen har vi en server på andra sidan som också innehåller logik. Och här behöver man tänka liksom på samspelet. Man öppnar upp helt enkelt för fler attackvektorer när man också har en klient som kan utföra och till och med kanske prata direkt med andra klienter, prata med blåtandsenheter och så vidare. Så att komplexiteten ökar hela tiden ju fler sådana här komponenter vi lägger på, givetvis. Vad finns det då för riskfaktorer? Det här är ju ganska brett. Alltså, det första och största riskfaktorn är ju att man är underutbildad. Helt enkelt, när man säger, alltså att man inte har koll på de här bitarna som vi kommer att börja prata om idag. Det är ju en jätterisk, för då hittar man snabbt någonting på Stack Overflow. Så läser man till kommentarerna att nej, för i tusan gör inte så, för att, utan man bara tar och kopierar bästa tänkbara lösning, och så tänker man inte på vad den där lösningen kan innebära. Ja, och det går ju lite in i det här simplicity to build web application, alltså att just webbapplikationer, eftersom det traditionellt sett har varit ganska lätt att komma igång med HTML och CSS, så finns det många självlärda utvecklare också inom webbapplikationer som kanske inte har tänkt säkerhet från början, utan bara tänkt att få saker och ting att fungera. Och det gör ju att den typen av applikationer kan bli lite extra utsatta också. Ofta så hamnar det kanske på den här mittenpunkten, funktionalitet gentemot säkerhet. Alltså att man
kravspecen man har fått på att bygga eller upphandlingen man har genomfört har kanske inte satt säkerheten i första rummet, utan det handlar om att funktioner. Säkerheten, den ska bara vara där. Man nämner det knappt, och då är det kanske lätt att man som utvecklare tar någon form av genväg för att komma runt det där. Vilket kan bli farligt. Kostnaden är också alltid, givetvis sitter man som konsult, sitter och jobbar, så gäller det att få betalt för. Nu vet jag inte varför det blinkar blått på distans. Vi hade det där problemet för 1,5 år sedan och jag vet inte vad det beror på. Men jag hoppas inte det blinkar för mycket. Det är bara ibland det gör det. Ni behöver ta betalt, ni fakturerar, och då gäller det att vara noga med att säga att ja, men vissa saker kanske får ta lite längre tid för att vi ska kunna göra det här på ett säkert och schysst sätt. Förhoppningsvis så finns det också krav i liksom upphandlingar och sådär på att man ska redovisa någon form av säkerhetsprotokoll eller någonting liknande. Vi har återkommit till hur ett sånt kan se ut. Ni vet att nya ramverk, nya tekniker, det kommer hela tiden. Jag märker det i de kurserna jag är väldigt involverad i. Det är i princip varje år så måste man göra ganska stora uppdateringar. För det har hänt mycket sen bara det senaste året. Kanske det börjar stagnera lite, för det har varit ett hysteriskt tempo de senaste 10 åren. Det kanske börjar matta av lite i alla fall och stabilisera sig. Men det är fortfarande ett högt tempo i liksom ny teknik som kommer. Det måste ni också vara medvetna om, att ja, är det ny teknik, nya attackvektorer, många nya saker som kan hända som inte är upptäckta. En gammal beprövad teknik som har funnits i 10-15 år kan man ju också tänka sig att det hittar säkerhetsluckor i, givetvis. Men det kanske inte är med samma omfattning som i de nyare teknikerna, där det går ganska fort. Det gör ju också att det är svårt att hålla sig up to date. Givetvis, det är jättesvårt. Jag har säkert missat någonting här idag för att jag inte har hunnit liksom läsa in mig i detaljerna på precis allting som har hänt sen sist. Men vad man får försöka göra här är att hålla sig uppdaterad så gott det går. Och det där är väl någonting jag skulle vilja prata mer generellt om egentligen nu. För nu börjar ni komma, och nu pratar jag kanske främst er som läser webbutvecklare och ni som läser UDM, ni har kommit ännu lite längre i er utbildning såklart. Men för er som är webbutvecklare nu och har kört ett halvår drygt, ganska hårt tempo. Nu börjar det liksom bli dags att tänka sig att man är faktiskt, ni är ju utvecklare nu liksom. Att ni bör hitta den arbetsrollen eller den rollbeskrivningen. Och med det så, ja, så kommer ju det här också att man kanske behöver börja lyssna kanske på lite utvecklingspoddar. Man kanske bör följa lite nyheter kring säkerhet, kring webbutveckling och sådär på nätet. Börja hitta lite format som passar. Och det kan ju vara olika, för vissa vill man ha en tidning man läser, andra vill lyssna på poddar, vissa vill följa vissa YouTubers som ger ett brett perspektiv på utveckling och sådär. Men även om det känns mycket med skolan, så skulle jag ändå rekommendera att försök parallellt liksom nu att också hitta de kanalerna så att ni kan hålla er uppdaterade. Jag hittade... Vad rekommenderar jag att man ska lyssna på? När vi pratar den här föreläsningen så skulle jag... Jag är mycket för att lyssna på podd. Helt enkelt för att det passar mig, eftersom jag kan göra andra saker medan jag lyssnar på poddar. Städa hemma eller diska och sådana här liksom tråkiga grejer. Så kan jag lyssna på podd, så är det roligt att göra de där sakerna. Det är lite så jag funkar. Och då finns det väl, det finns en svensk podd som heter Bli säker-podden. Från Nycka Systems och det är vilken mer det är som ligger bakom det. Nycka heter han väl, som har den. Han driver ett företag som är fokuserat på säkerhet. Så säkerhetskonsult egentligen i Sverige. Men Bli säker-podden är en bra mjukstart. Det är ganska korta avsnitt. De tar upp de allra viktigaste säkerhetsgrejerna som har hänt under veckan, om de har hittat något hål i Windows som det har varit väldigt mycket av nu senaste tiden och så vidare. Så man får en ganska komprimerad, nu senast har de haft ett special där de har gått igenom olika autentieringsmetoder som lösenord, användarnamn, tvåfaktorautentiering, web authorization som vi inte har pratat så mycket om och så vidare. Så att en ganska bra ingång. Vill man sen gå vidare så skulle jag definitivt rekommendera Security Now med Steve Gibson och Leo Laporte. Jag tror de
är uppe i 760 avsnitt eller något sånt där nu. De kör varje vecka. Där får man väldigt bra koll. De går på djupet på liksom allting som har hänt senaste veckan. Väldigt detaljerat, följer forskningen också liksom och så där. Så att där får man väldigt, väldigt mycket. Och de är ganska trevliga att lyssna på. Så det skulle jag nog rekommendera. Ni ska, jag kommer till OWASP. Det är ju också en sån sida man bör kika in på ibland. Bara för att följa och se om det har hänt något nytt. Man bör ha det här OWASP som jag kommer till lite. Man ska veta vad det är, för att läser man att nu har det uppdaterats någonting OWASP, då bör man dit och kika. Vad är det som har hänt? En liten orientering över hur läget ligger. Men för min del så jag lyssnar på Security Now och det tycker jag är en sån här, det är en bra grej. Speciellt tror jag faktiskt för er som läser UDM lite extra. För att Security Now, det är inte bara applikationssäkerhet där, utan det är även andra saker. Allt ifrån brandväggar till sådana här kanariefåglar pratar de mycket om, vet ni vad det är? The canaries heter det i system. Alltså att man köper i principen, sätter en box inne på sitt nätverk med som identifierar sig som till exempel en Synology NAS som man har, och sen när någon kommer in i nätverket så hittar de den här NASen och sen så är den öppen med lite liksom klassiska säkerhetsproblem som nog de här attackerarna kommer att angripa den, och så fort den detekterar att någon försöker ta sig in på det här så kommer den att larma er, så då vet ni att någon är på insidan i nätverket. Så att det är som en kanariefågel man hade i gruven, alltså som larmade när syret höll på att ta slut. Så det är inte samma sak här, så någonting som är på insidan och larmar. Pratar väldigt mycket om sådana bitar, och det är sånt som kanske inte ingår i alla fall inte för er webbprogrammerare då, för det pratar vi inte speciellt mycket. Ni kanske får lite sådana grejer i de här internetsäkerhetskurserna i USA. Men Security Now, jag kan inte rekommendera det nog. Jättebra podd. Ja, och jag har ju pratat om det. Alltså, säkerhet finns ju i så många nivåer. Alltså, det är inte bara kod, det är inte bara infrastruktur som vi har pratat om, utan det går ju ännu längre. Alltså, vi pratar ju fysisk säkerhet också. Hur hanterar man att man har personal som kommer och går? Vad har man för policy kring lösenord för dem? Hur de autentiserar sig? Vilka utrymmen får vilken personal har tillgång till? Får man komma in där switcharna är så man kan koppla in sig och lyssna på okrypterad trafik bakom proxyn? Alltså, allt sånt där får man ju ta hänsyn till med. Och det betyder ju också att kommer man på lite större företag så har man ju personer som är ansvariga för att se över hela liksom säkerheten från den fysiska ner till applikationsnivå. Men vi kommer att prata mest applikationsnivå i den här kursen i alla fall. Även om det blir lite driftsättning mot slutet. Men det tror jag blir lite repetition för er som läser UDM också, för jag tror ni har gått igenom lite certifikat och sånt där var i 031 när ni läste den. Har för mig det i alla fall. Ni ser lite frågande ut, men det bör ni ha gjort lite HTTPS och sådär och var man installerar certifikat och så, det har ni nog gått igenom. Ja, bra. Om vi ska ha någonting, hur nojig ska man vara? Ja, man ska vara jättenojig. Alltså, ni måste nu tänka på att all data som ni inte har genererat genom att ni har skrivit in den, den är på något sätt farlig. Ni kan liksom inte utgå ifrån att någonting är gott, att någon alltid vill er väl, oavsett om det är Microsoft eller det är vem det skulle GitHub eller vad det skulle kunna tänkas vara. Ni måste utgå ifrån att datan ni får till er applikation, där gör man allt för att förstöra för er applikation. Och det är det lite, vi har diskuterat ju det här redan när vi pratade JSON, va? Alltså att när man tar emot och parsar med JSON parse, ja, den är synkron, så får vi in jättemycket JSON-kod. Vad kommer att hända? Jo, er applikation kommer att dö. Alltså ni blir dosade ska jag säga i det fallet. Alltså att man, ett trick då skulle kunna vara att man ser till att skicka jättestora JSON-filer till er applikation, vilket gör att den låser hela kön och er applikation går ner. Jätteallvarligt om ni har då skrivit den här applikationen för att den ska
leverera säkerhetsinformation till 112-appen eller något sånt där, och så kan man sänka den och vid en krissituation till exempel. Och det är ju typiskt den typen av grejer som en främmande makt skulle kunna dra nytta av, såklart, att se till att hitta det hålet, hålla på det, och vid en eventuell attack eller någonting liknande, då ser man till att sänka den appen, för då vet man att då kommer inte liksom någon information att komma ut till medborgarna. Så även det jag menar, man måste hela tiden tänka på det där, hur liksom all data man samlar in potentiellt kan vara farlig. Och ja, jag har lite bilder på det, men vi kan återkomma till det. Om vi ska börja reda i det här då, för nu har jag skrämt upp det lite. Nu måste vi ha något strukturerat sätt att titta på hur kommer vi åt, eller hur ska vi liksom, i vilken ände ska vi börja och reda i det här. Och då är OWASP, Open Web Application Security Project, ett jättebra ställe att börja på. Det är en öppen, en global, en icke-vinstdrivande organisation. Och de brukar med jämna mellanrum publicera något som heter Top 10 OWASP. Nu har det inte hänt någonting där sedan 2017, så blir den senaste uppdateringen. Vi ser att det var 4 år emellan, så vi kan väl tänka oss att det kommer en här 2021 uppdatering på den här så småningom. Men här listar man de problem som man ser som de allvarligaste eller mest förekommande säkerhetsproblemen i webbapplikationer just nu. Så vi kan väl titta. Här har jag med 2013 också, bara för att man ska se lite förändringar. Men på toppen också, toppen 2013, och jag har hållit på med det här i ännu fler år. Jag kan säga att den där har legat på toppen sen jag började här, tror jag. Och det är injection-attacker. Framförallt skulle jag väl säga att det här är SQL injection-attacker. Alltså att man försöker få ut data ur databaser, SQL-databaser, med hjälp av lite lurig kod. Jag kommer att visa på exempel hur man gör det där sen också. Vi kan nog ganska gott säkerhet säga att de flesta fall ni har läst om där det har läckt användarnamn och lösenord, om det är så att de är krypterade eller inte krypterade. Vi hade PlayStation Network för ett antal år sedan, Adobe, alla de här stora läckorna här är oftast, eller ja, i nästan alla fall, till någon form av injection-attack. Och det är ju ganska allvarligt att tappa sin användardatabas på grund av en sån grej. Så där måste man verkligen se upp. Vi har broken authentication, alltså att man har skrivit en autentiseringsfunktion som inte riktigt fungerar. Ni märker, jag hörde ni satt och diskuterade det här redan innan, ni märker nu att en del av logiken kring det här behöver man ju hantera själv. Man behöver testa, är användaren inloggad och är det, alltså så här. Och där är alltid risk att man gör något fel och attackerarna kan hitta någon form av bugg kring det där. Också skulle jag väl räkna in i broken authentication, alltså om man inte hashar och saltar sina lösenord, som jag och Mats pratade om i den här inspelningen, tror jag, eller om det var John som pratade på svenska, jag minns inte riktigt hur vi gjorde. Men, det är ju också någonting som är väldigt allvarligt, såklart. Sensitive data exposure handlar väl, misstänker jag, nu har jag inte läst in mig på den här, känner jag. Handlar väl, om jag inte minns fel, att man kommer åt, ja, det, som det säger, alltså känslig data på något sätt läcker. 1177 är ju typexemplet på det, alltså där man hade en webbserver som låg helt publik, öppen, där det bara var att gå in och så ladda ner de här ljudfilerna. Det är ju extremt allvarligt. Men internetkabeln hade väl satt sig i fel hål, eller hur var det i det fallet? Men så får det inte gå till, helt enkelt. Men det ligger ändå här, och då ser man att det här händer ganska ofta. XML, external entities, ja, det är väl om man håller på mycket med XML, så den hoppar vi över, för det kommer vi nog inte göra. Broken access control, alltså det är ju inte authentication utan authorization, alltså att användarna blir inloggade men sen får de tillgång till delar i webbapplikationen som de inte ska ha tillgång till. Alltså om de kan URL:en kanske, så skriver de in URL:en, så kommer de in. Det finns inget mer som kollar mer än URL:en om man har möjlighet att komma åt de här resurserna. Security misconfiguration, ja, alltså att man har konfigurerat felaktiga parametrar på olika saker, kan ju hända. Cross-site scripting återkommer jag till, den kommer vi att titta på, den är ganska
Någonting vi måste tänka på att skydda oss för. Insecure deserialization misstänker jag handlar om, kommer jag inte ihåg, det var ny också, eller ja, 2017, men det handlar väl om hur man serialiserar data över olika typer av socket connections och sådär. Att man kan hitta buggar i de implementationerna och ta sig in den vägen. Och använda komponenter med kända sårbarheter, det ska vi också titta på. För att om det är någonting ni gör ganska mycket i Node så är det ju att använda komponenter som andra har skrivit. Och använder man en komponent som har en känd sårbarhet, ja då blir man ju själv sårbar i sin applikation om man gör det. Jag ska också nämna CSurf som har trillat ur den här listan men som fortfarande finns här. Jag tycker det är en vettig attack att titta på för att den säger mycket. Man får mycket förståelse för hur webbapplikationer fungerar om man förstår CSurf och varför det är ett problem. Så den ska vi kika på också. Nu blir det svårt. Jaha, tryckte på fel knapp. Vi hoppar över. Ja, det glömde jag säga. Jag la till en grej här. Web Security Testing Guide kan vara bra att känna till, tycker jag. Alltså bara för om man nu vill testa sin programvara då. Alltså om man vill se om man är sårbar från olika perspektiv. Då kan den vara väldigt bra att känna till. Det är också OWASP som ligger bakom den. Det är helt enkelt, vet ni vad WCAG är? WCAG 2? Inte Rune pratat om det i HTML och CSS-kursen. Alltså tillgänglighetsreglerna som W3C har. WCAG är förkortningen. Men man brukar säga WCAG. Alltså regler för hur bör man skriva sin HTML. Den bör vara strukturerad. Ni måste ha alt-taggar. Ja. Vad är det HTML och CSS? Ja, HTML. Ja, det berör båda delarna. Både HTML och CSS. Ja, precis. Alltså, vi kan kika på den. Det var så länge sedan jag höll på med den typen av kurser. Men, där har vi WCAG 2.0 är ju den stora. Det är ofta den här man ser om ni är med i upphandlingar och sådär. Speciellt mot myndigheter eftersom det finns krav på myndigheter. Ja, det finns det på andra också aktörer men framförallt myndigheter. Så säger man ju att för att överhuvudtaget det ska vara lagligt för en myndighet att ha en viss typ av webbsida publicerad så måste man följa vissa riktlinjer i WCAG. Och då gör man upphandlingar så hamnar man ofta i att man måste följa de här riktlinjerna. Här finns det lite guidelines som man kan följa då. Text alternatives. Provide text alternatives for non-text content so that it can be changed into bla bla bla. Alltså praktiken, när ni lägger in en image tag så ska ni också ha en alt tag. Så kan man gå in och läsa hur gör man för att uppfylla det här och varför är det här viktigt. Så att den är en ganska operativt liksom manual för tillgänglighet som man bör känna till som utvecklare tycker jag och gärna använda sig av och gå igenom. Det finns lite checklistor och sådär. Det där är för tillgänglighet. För säkerhet då så finns det den här VSTG som ligger på GitHub. Här ser ni att finns det lite att gå igenom va? Så det är bara att börja uppifrån. Och sen jobba sig igenom alla de här sårbarheterna och grejerna som man bör kika på. Givetvis får man gå igenom och titta lite, men vad ska vi ta för någonting här då? Här har vi authentication testing då. Testing for default credentials. Det här är en så här typisk grej då att det vet ni säkert om ni köper någon billig IoT-pryl så har den liksom admin som lösenord och så förväntas användaren gå in och byta. Och då finns det liksom riktlinjer. Hur ska det här gå till? Får man göra så? Nej, det får man inte. Ni får liksom inte. Det ska inte gå att använda de här användarna, admin, administrator, root, system och så vidare. Det är populära användarnamn så de kanske man till och med behöver undvika i många fall. Ja, så står det lite mer hur man ska gå tillväga för att testa det här. Så det här är en ganska liksom. Om man vill ha en guide hur man ska testa sin applikation så skulle jag definitivt rekommendera det här. Sen är det ju rätt mycket, ska man vara medveten om, att gå igenom såklart. Men det kan ändå vara värt att ha kikat på det i alla fall. Då går vi in på några specifika attacker här. Vi hinner med XSS här innan rasten i alla fall.
XSS, cross-site scripting. Lite nödförkortning där, va? Hade inte varit så lämpligt att döpa den till CSS, kan man tänka. Cross-site scripting handlar om någonting som jag tror vi kanske har försökt oss på, va? Om ni kommer ihåg den här chatten ni skrev i 022an när ni kommunicerade via WebSocket. I alla fall jag, om ni examineras av mig, och jag tror av kanske Mats och John och Anton Jakob eller vilken det var som examinerade er, så försökte vi skjuta in lite HTML-kod, va? Vi sköt in HTML-kod på ena sidan av chatten och så hoppades vi att den här HTML-koden renderades med inne HTML så småningom i klienten, eller hur? För vad händer då? Jo, då får vi förmågan att vi kan skriva skriptkod in i chatten som sedan exekveras hos resterande klienter. Och det är det som är cross-site scripting. Alltså att vi kan skjuta in kod in i er applikation som egentligen inte kom från applikationen från början. Och sen börjar den exekveras i kontexten av er applikation. Alltså, attackeraren kan skjuta in kod i er applikation. Det är ju en vanlig attack och det är ju livsfarligt. För kan jag skjuta in JavaScript-kod i er applikation, ja, då kan jag börja göra väldigt, väldigt mycket saker. Jag kan börja lägga liksom låtsasformulär över vissa rutor. Jag skulle kunna ha keylogging så att när användaren skriver sitt användarnamn och lösenord och ska logga in på er sajt, så skulle jag kunna lyssna av vad är det för användarnamn och lösenord. Det spelar liksom ingen roll att det där skickas krypterat till servern och sparas hashat, för att användaren måste ju någonstans skriva in sitt användarnamn och lösenord. Då kan jag läsa av det. Ja, så är mycket vunnet. Ja, det är ju fler grejer vi skulle kunna tänka oss att göra på det här. Session hijacking handlar om att man stjäl cookie. Ni vet ju, ni sätter ju en session cookie. Om någon får tag i session cookien så kan man ju själv skicka den cookien till servern och så tror servern att jag är ni, så att säga. Den är lite svårare och det finns lite enklare skydd för den idag än vad det gjorde för några år sedan. Så att idag är den lite svårare att komma åt, men den förekommer fortfarande. Men det här med keylogging, ni vet ju, ni kan ju lyssna av vilka tangenter användaren trycker på. Så det är ju bara att göra det. Liksom. Ni skulle kunna tänka er att ni, så här phishing, att ni lägger upp en här, logga in med, ni skjuter in en GitLab eller Facebook så här, logga in med Facebook badge och så trycker användaren på den. Då öppnar ni ett fejkat formulär, ett inloggningsformulär till Facebook, och så får användaren skriva in sina användarnamn, lösenord, och så skickar ni det till er server, och så kan ni samla på en massa Facebook-login från den här sajten som, för det är det som är tricket. Jag menar, om ni går till www.demaliciouspage.com och som ser så här skum ut, som ni vet inte vad det här är för sajt. Ni skulle ju vara väldigt försiktiga, de flesta användare var väldigt försiktiga med att ge iväg sina användaruppgifter på den sajten. Men däremot, om ni går till, om vi tar Nordea eller någon av de storbankerna, om de på sin startsida eller i en supportforum så kommer det upp här, ja men logga in med Facebook här så går det lite snabbare och ni får svar på era frågor. Det skulle ju jättemånga göra det för att man litar på sajten. Men trots att det inte är sajtens skript som körs i det fallet, för att man har lyckats få in skript på de sajterna. Så att ju populärare och högre trust en sajt har, desto allvarligare blir ju en sån här attack också. Ja, men det är det som är cross-site scripting. Det är ganska enkelt. Alltså användaren kan, eller attackeraren kan få in skript på någon sajt. En bild som John har stulit helt olagligt, tror jag. Eller det finns ju någon form av, nej, det är faktiskt en Creative Commons där. Då är det helt okej till och med. Hur den här attacken går till. Vi kan väl titta bara lite snabbt på ett exempel. Då måste jag nästan visa på med muspekaren här så att ni ser på distans. Vad attackeraren gör i det här fallet är att den försöker från sin egen webbläsare, och det behöver inte vara en webbläsare, det kan ju vara curl-skript eller vad som helst, eller man använder post, men det är ju lätt att man tänker att alla sitter i det här gränssnittet som ni ser på webbsidan. Men ni vet ju att ni kan skicka anrop till servern med curl, eller ni kan skicka andra typer av anrop till servern, det behöver inte vara via det gränssnittet. Så vad attackeraren gör är att den på något sätt försöker den skicka in skripttaggar till er
serverkod. Tänk på den här applikationen ni sitter med, CRUD-applikationen nu till exempel. Man skriver lite skripttaggar i username-fältet när man registrerar sig. Och så ser man vad som händer liksom. Om då de här skripttaggarna bara sparas rakt upp och ner, i det här fallet latest comment, som en kommentar på ett inlägg någonstans. När sen en annan victim här, i det här fallet, när en annan användare kommer in, läser den här kommentaren, ja, då kommer ju det här skriptet att köras. Och nu det här skriptet, vad det försöker göra, det är att den ändrar location till attackerarens location och skickar med en cookie. I det här fallet läser av användarens cookie och skickar vidare den till attackeraren. Så när användaren går in där så kommer dess browser och omdirigerar till attackerarens server och skickar med den här cookie-informationen. Och nu har man läckt sin cookie-information. Nu är det här lite svårare att göra med just cookies på det här sättet. Så jag tror inte, skulle ni testa detta rakt upp och ner, skulle det inte fungera. Ni behöver trixa runt det här lite mer i så fall. Men i praktiken är det så här enkelt attacken går till. Vad är det för problem här då? Var ligger problemet? Är det att användaren är ouppmärksam? Nej, det kan vi inte säga. Användaren går ju bara in på en adress. Japp. Precis. Alltså det är det här vi pratade om. Alltså på något sätt så har ju det här skriptet lyckas renderas till användaren. Och troligtvis inom HTML till exempel. Alltså att man har tagit den här kommentaren, läst den via en fetch från servern och så kör man bara in HTML på den för att kasta ut den. Det har ju funkat när man har suttit och testat. Så den som har byggt sajten här är det ju som är ansvarig här. Man har gjort ett fel när man har byggt helt enkelt. Så då måste vi titta på hur man skyddar sig mot det där då. Alltså det första vi kan fundera på är, aha, men vi kanske här borta i browsern när vi gör klientapplikationen, vi kanske ska hindra användaren från att skriva in skripttaggar. Vi har i princip en if-skript i klienten, så bara nej, det får du inte. Ja, då är vi ju där igen som jag sa innan, va, att vi försöker skydda någonting i klienten, det går inte. Användaren kan alltid skriva sin egen klient. Vi kan liksom inte ha någon form av validering och stoppa användaren i klienten. Det kan vi aldrig göra. Utan det är här borta. Alltså på gränssnittet in till vår applikation. Det ni sitter och skriver just nu på servern. Det är där vi måste hindra användaren från att lyckas med det här. Eller attackeraren från att lyckas med det här ska jag säga. Då finns det två taktiker. Man brukar prata om FIEO. Filter input, escape output. Alltså att man på något sätt filtrera bort dumheter innan de kommer in. Alternativt att man ser till att escapa bort det när man presenterar det här i vyn. Vilket ska man använda då? Ja, ska vi vara riktigt hängsel och livrem så är det klart att det kunde vara bra att använda båda två. Men sen kan man nog ha lite olika filosofi här. I er snippets applikation till exempel, det kanske finns en poäng när man skriver snippetkod som ni gör i det är väl det ni gör i uppgift 2, va? Ja, blanda ihop det med 3. I uppgift 2. Det kanske finns en poäng med att där ska användaren skriva kod. Liksom. Det kanske är en poäng med att spara den koden helt orörd i databasen. För att ja, den här koden kanske ska... Vi vet inte hur vi ska använda den här koden sen. Den kanske ska... jag menar, om GitHub hade gjort det här. Så ni checkar in er kod liksom via GitHub och sen så får ni tillbaka den, så är allting bara så här bortkommenterat eller så här escapat och grejer. Det hade ju varit helt vansinnigt. Det går ju inte. Så att, det beror ju lite på applikationen. I många fall kanske man vill tillåta skripttaggar och allting att det kommer in i alla fall. Däremot så måste man alltid vara jättenoga att escape outputen. Alltså se till att när man presenterar det här utåt att det inte slinker igenom som ren HTML och JavaScript, utan där måste det bli stopp. Man brukar prata om, ja, vi kan börja med filtreringar förresten. När man filtrerar så brukar, för det är uttryck som är bra att känna till, whitelisting och blacklisting. Så man brukar prata om det i olika typer av sammanhang när man filtrerar data. Whitelisting, det betyder helt enkelt att man talar om vad som är tillåtet. Blacklisting är att man talar om vad som inte är tillåtet. Vad tror ni är att föredra i det fallet? Whitelisting eller blacklisting?
blacklisting i alla. Det är enklare att skriva in sånt som man får ha. Jag skulle säga att det är lättare att skriva in sånt som man inte får ha. Men det är säkrare att skriva in sånt som man får ha. Ni kommer med, alltså man, om vi tar exemplet här. Ni ska, användaren ska ange, det här är inte lätt nämligen. Användaren ska ange ett namn. Vad ska vi tillåta för tecken då? Eller vad ska vi inte tillåta för tecken? Taggar skulle man ju kunna blacklista, va? Parenteser, hakparenteser, allt sånt där skulle vi kunna blacklista på ett namn. Men att det här jag menar, det är inte så enkelt att whitelista ett namn. Det är lätt att säga, ja men A till Z, O, Ö. Ja men bindestreck då? Ja just det. Men så här, afsang, vad heter det? Ja ni vet. Axang, ja precis. Ja det måste vi tillåta, för det är många som har. Och sen börjar vi titta på utländska namn. Jaha, just det. Så är det de där med två prickar över. Och det är de, och det är de. Och sen växer det där. Alltså, ett namn kan vara otroligt komplext när man tittar på en världsomspännande produkt. Liksom. Så visst ett namn, ja, då kanske det handlar faktiskt om att blacklista i vissa fall för att det blir lättare. Men säkrast är det att whitelista. För då talar man verkligen om det här får förekomma, ingenting annat. Blacklistar man så finns det alltid risken att någon kommer på att aha, en hakparentes här, den kan man skriva med ett och-tecken 5893 kolon. Så blir det en sån liksom, character code för det. Eller, alltså det finns alltid risker med det där. Jag vill nog deraila lite här sen, så vi tar lite rast, för det finns ett väldigt, väldigt intressant exempel på XSS problem som inträffade, nämligen jag tycker det är rätt kul att berätta om, för det, en av de den första maskarna egentligen som dök upp, och det var på MySpace för jättelänge sedan. Så jag ska ta den storyn efter rasten, men vi tar 10 minuter så ska vi titta på det. Jo, jag tänkte jag skulle berätta lite om Sammy. Har ni hört talas om Sammy? Bara för att det är lite, det kan vara lite så här allmänbildning inom när det kommer till cross-site scripting och virus och worms på nätet. MySpace, känner ni till det? Det var ju typ där man hängde före Facebook. Så 2005 pratar vi nu och lite tidigare, men just det här inträffade 2005. MySpace var helt enkelt, ja, men man kastade upp sin egen plats på nätet. Ofta var det ju mycket artister och sådär, och idag är det väl en ren musikartisttjänst, och men det var mycket, man hängde där, och man, speciellt i USA ska jag nog säga, hade en profil där man kunde stila sin profil, fixa till den lite, lägga in lite egna stilmallar, skriva lite enkel HTML och sådär i profilen. Sammy, som kände sig lite ensam och inte hade så många vänner på MySpace, han fick idén att jag skulle kunna skaffa mig lite vänner om jag trixar lite med den här profilinformationen. Så han la till en div-tagg med lite CSS-kod, för det fick man ju, man fick skriva CSS-kod. Det som man kanske inte vet är att kan man skriva CSS-kod så kan man skriva JavaScript-kod i CSS-koden. Och det gör man genom att till exempel man anger URL:en till en bild. Det gör man med URL och sen skriver man i parenteser. Inom parenteserna kan man skriva JavaScript kolon, precis som ni kan skriva JavaScript kolon uppe i URL:en i webbläsaren. Man kan skriva JavaScript kolon där och sen kan man exekvera JavaScript. Så vad han gjorde var helt enkelt att han skrev ett JavaScript vars uppgift var att friend requesta, eller vad det hette på den tiden i MySpace. Så att den som gick in på hans profil automatiskt friend requestade honom. Sådär. Och sen skrev den också ut på den användarens profil: Sammy is, and last of all, Sammy is my hero. Så han la till sig liksom så här. Så det kom längst ner på den användaren som hade besökt honom. Och inte nog med det, han la till så att förutom det där Sammy is my hero, så la han till det här skriptet även på den profilen. Så att när någon gick in på den andra personens profil, så friend requestade Sammy och det spred sig vidare till den personen. Är det någon som kan upptäcka ett litet problem för Sammy med den approachen? Ja, det handlar ju om det här med exponentiella funktioner.
För vad som händer i det fallet är ju att det börjar komma in lite friend request. Han var ju jätteglad. Åh, 10 friend request på 10 minuter här. Liksom, nu jäklar, vad är det enda grejer? Så här. Och det började rasa på. Då började folk skicka lite så här med det. Men vem är du och varför är vi vänner? Och så liksom så där. Sen gick han och la sig. Och gick han upp på morgonen och skulle gå in på sin MySpace. Det gick inte att komma åt MySpace. Hela MySpace låg nere. Så på mindre än 20 timmar så hade det här spritt sig till väl i princip alla användare på hela MySpace. Och ja, Yahoo, som jag tror ägde det, tror det var Yahoo, fick stänga ner det här. Liksom, rakt upp och ner. Det var inte så svårt att spåra vem som hade gjort det här, eller första liksom, källan. Så han blev ju uppringd, eller till och med kanske de kom och knackade på dörren ganska så snart. Och det blev väl en rättegång kring det där och så vidare. Men... varför är det intressant i det här fallet? Jo, för det var egentligen en cross-site scripting-attack han gjorde där. Och vi kan väl se, nu har jag fått byta dator här, för IT-avdelningen tyckte att man skulle uppdatera min dator. Det är väl bra för säkerhetsuppdateringar, men kanske inte mitt på en föreläsning, tänker jag. Sammy, MySpace, ska vi se om vi hittar någonting på det där. Sammy, Computer Worm, den kan vi nog gå. Han verkar ju åka runt och föreläsa kring säkerhet nu också, vilket är lite kul. Här kan vi se hur det ser ut. Här har vi skriptet. Kom ihåg vad jag sa, va? Jo, det här med blacklisting. Vad hade man gjort då från MySpace sida? Jo, man såg ju till, man visste ju om det här. Det går att skriva JavaScript i CSS. Bara det är ju ändå rätt så imponerande att de hade koll på det. Och så hade de blacklistat JavaScript. Då visade det sig att om man är lite klurig så finns det en bugg i Internet Explorer, och det var Internet Explorer 5 som användes till 95% på den här tiden, eller väldigt, väldigt hög utsträckning i alla fall. Om man skriver Java och gör en brytning där, en radbrytning, då kommer Internet Explorer och tolkar det i CSS som att raden har fortsatt och den slår ihop JavaScript. Och eftersom blacklisting-filtret testade på JavaScript som ett ord, så hittade den inte Java radbrytningsskript, och han kom igenom filtret på det sättet. Ganska enkel liksom sätt, men det visar på något sätt svårigheten i det här med blacklisting. Det är inte enkelt, och det är rätt farligt att ge sig på sådana här saker, att låta användaren skriva in kod som ska exekveras direkt. Det kan bli den här typen av konsekvenser. Det här räknas, jag tror det står här om vi läser på, om nu Wikipedia stämmer, så räknas det här fortfarande som det snabbast spridande viruset av alla, genom alla tider. Nu får ni väl kolla den där referensen där den var ifrån, men det gick otroligt fort. Ja, lite kuriosa som kan vara kul att känna till. Hur skyddar vi oss? Ja, det var blacklisting, whitelisting. Alltså absolut. Mats, ska vi filtrera input eller ska vi escape output? Ja, säger Mats. Han vill göra både och. Och som sagt, det viktigaste är definitivt att escape outputen, hur vi använder och vrider på det. Och då kommer vi ner till, hur ska man göra det där då? För det första, när ni kodar nu så använder ni någon form av template engine. När vi tittar på hur ni gör i Node här, ni använder väl handlebars, är det va? Som vi kör där. Den har inbyggt stöd för det här, givetvis. Så länge ni använder de här, ska vi se så jag säger rätt, dubbla brackets när ni gör en utskrift i Vyn, då kommer den att escapa allting sånt här själv, så ni behöver inte tänka på det. Använder ni tredubbla brackets, det har ni sett det görs på vissa ställen, va? Då tas ju den koden in och exekveras. Det är med, alltså om ni ska läsa in en partial eller någonting sånt här som ska läsas in, då behöver man använda tre brackets, för då ska de inte escapas. Men det ska ni ju bara göra när ni verkligen vill exekvera, att den koden ni importerar i Vyn, att den exekverar också. Men så fort ni ska skriva ut någon sträng eller någonting, alltid två brackets, så får ni hjälp på köpet. Är det alltid så? Nej, det får ni ju titta lite på vilken template engine ni använder och hur man har valt att styra upp det där. Men jag kan nog säga med ganska stor säkerhet att alla template engines av rang har liksom inbyggt stöd för det här. När ni själva genererar Vyn, det händer ju att det är med JavaScript till exempel och inte använder en template-motor, då får ni ju passa er för det här med in och HTML. Det är oftast det. Som jag har märkt så är det när studenter trillar dit på det där på examination och så, har man använt in och HTML.
Och det är därför jag har varit i den där kursen och sa in HTML, undvik det, jobba på andra sätt. För använder ni in HTML och bara skjuter ni ut det här, då ska ni använda textcontent istället om det är textcontent ni ska skriva ut. Sådana där saker kan vara lite farligt att man genererar, till exempel om man genererar i det här fallet en länk och länken genereras direkt ifrån något som användaren har matat in. Får man ju också tänka sig för. För där är det lätt hänt då att användaren gör en sån där grej att man skriver JavaScript colon och sen så exekverar man JavaScript. Får man ju passa sig lite för så att det är att man tänker på de bitarna. Då finns det. Det finns hjälp att få. Här är ett plugin som är ganska vanligt använt. XSS Filters. Kan man använda den modulen och så kan man få hjälp den vägen. Vi kommer även att titta på något som heter Helmet här alldeles strax. Som också har visst inbyggt skydd för XSS. Men lita aldrig på inputdata. Och jag har gått på en nit. Jag skrev, när var det Mats? 2002 så skrev vi någon form av kurshemsidesystem. Det får jag, det ska vi inte skylla Mats för. Men, ja, det var POP och jag höll på där och trixade och tyckte att jag hade inte läst så mycket om sånt där, för det hade man inte gjort på den tiden. Och då gjorde jag en sån här enkel grej att på den tiden hade man inte så här fina routes som ni har nu, utan då jobbade man mycket med så här parametrar, så att man hade frågetecken, page, lika med, och sen så hade man sin URL där. Och då tyckte jag det var snyggt att om man skrev in något som inte fanns så borde man få upp ett meddelande som säger ah, sidan, hem, finns inte, dadadada. Ja, den har inte jag tänkt på att, ja, vad händer om någon skriver in kod där? Då körs ju den koden på sidan och så åkte jag på en sån där typisk, klassisk, icke-permanent i det fallet XSS-attack. För det finns lite olika typer av XSS-attacker. Jag länkar till en artikel i föreläsningsmaterialet som jag vill att ni läser. Där pratar man om olika typer av XSS-attacker. De absolut allvarligaste och det vi har pratat om här, det är det man kallar permanenta XSS-attacker. Alltså att attackeraren lyckas få in skriptet och få det att sparas till exempel i en databas. Så att det permanent återkommer varje gång. Sen finns det andra, den jag gick på, den heter väl Reflected, tror jag, XSS. Alltså att man kan ta en länk och skicka till någon användare, och när de går in på den länken kanske man bara tittar, jaha, det är handelsbanken.se, jag får blanda mina banker så att jag inte blir pekar ut någon särskild, men handelsbanken.se/, och så var det massa grejer där bakom, men det är handelsbanken i alla fall, och så går man dit och när man besöker den länken då exekveras skriptet, men bara då det sparas liksom ingenstans. Så finns det några till där som man kan ha bra ha koll på, så att läs den där artikeln. XSS, en av de absolut viktigaste attackerna för att känna till. Kommer vi att fråga om den på examinationen? Ja, det kan ni ge er på att vi kommer att göra. Så att läs på kring den. Kommer vi att kolla om ni skyddar er mot den här på examinationen, tror ni? Ja, det kommer vi att göra. Kommer vi att kolla om ni skyddar er mot XSS-attacker på examinationen om ett år när ni läser en helt annan kurs där ni ska skapa en webbapplikation, tror ni? Ja, det kommer vi att göra. Kommer det att stå att ni ska skydda er mot XSS-attacker, tror ni, i PM:et? Nej. Det är självklart. Alltså från och med nu när ni skapar applikationer, då ska ni skydda er mot det här. Det är liksom inte någonting ni gör i den här kursen, utan det här ska ni göra nu och ni ska göra det när ni kommer ut och jobbar. Och fan ta er om det är så att jag läser i tidningen att någon av era programvaror ni har skrivit har trillat dit på en sån här, då kommer jag att söka upp er, det kan jag lova. För det är inte så kul. Så det ska ni inte åka på. Just det, det finns ytterligare skydd för cross-site scripting. Och det är någonting som heter Content Security Policy som ni ska börja titta på nu också och implementera i era lösningar. Content Security Policy, det är ett lite nyare sätt att skydda era applikationer där ni kan tala om för webbläsaren vad er applikation tillåts göra och inte tillåts göra. Då kan ni se här nere, supporten är jättebra, ni kan nog tänka att jag menar, vi pratar IE, kanske inte funkar, men alla webbläsare av rang idag fungerar, inga problem.
då kan ni tala om här, ni skapar en security policy, och det här är väl inte någon specifik implementation, ni får titta på hur man implementerar, eller jag återkommer till Node. Då ser ni att det står så här, default source self. Det där betyder helt enkelt att skript, JavaScript, får bara komma från min egen domän. Jag tillåter alltså inte att skript läses in från andra källor. Och det kan hjälpa till viss del mot att man åker på sån här cross-site scripting-problematik. Å andra sidan så kan det bli problem om ni väljer att lägga ut era skript på ett content delivery network som ska leverera de här skripten från en helt annan domän. Då gäller det att man skriver till den content eller den domänen så att den finns tillgänglig där i också. Vi kan tala om här att image sources får bara läsas från vissa domäner till exempel. Vi kan alltså börja fine-tuna exakt vad webbläsaren tillåter att data hämtas ifrån. Det här kan ju hjälpa väldigt, väldigt mycket. Ja, där har vi ett exempel på det. Script source, default source är så här, men sen så kan man lägga till att script source, det får till exempel läsa skript från den där CDN:en i det fallet. Ni kan själv gå in och läsa på den, ni vet om nu att den finns, det är det viktiga. Och ni kommer troligtvis att använda något som heter då Helmet, ett paket som hjälper er med det här. Det är väldigt, väldigt populärt. Ni kan se här nere vad det skyddar mot. Det har skydd mot default-skydd, så bara implementera eller använder ni den här så får ni en viss del av skydd. Till exempel här, remove the X-powered by header. Det är ju så att Node, den sätter lite header-information för att tala om att det är Node-server och så vidare. Det kanske man inte vill tala om för klienten eftersom då vet en attackerare vad det här är för server och vad den kör för programvara och så vidare. Och då är det lättare att rikta attackerna. Den fixar så att det där tas bort. Någonting för IE8 så får man väl gå in och läsa vad just det där gör då. Men den hjälper till med vissa saker. Bland annat så har man möjlighet att sätta en content security policy ganska enkelt med hjälp av Helmet. Så då går man bara in och läser på hur man gör det där. Jag har aldrig upplevt, Mats, att det har varit något problem utan det där. Ja, det är om man glömmer göra det, ja. Men installerar ni Helmet och följer det där så är det är jättelätt gjort liksom. Så att gör det. Här ser ni också att det finns inbyggt XSS-filtering för vissa saker. Det kan ni läsa på lite om ni vill och vad den gör. Men som sagt, jag tror att ni, i alla fall på uppgift 2 behöver ni inte den. Troligtvis inte på uppgift 3 heller, men ni kan ju kika lite. Men Helmet i alla fall, det finns ju andra sådana här, men Helmet är väl... Jag tycker man ser den jämnt i de här sammanhangen, så att det är väl den vi kan rekommendera. Då ska vi se. Vad tog vi vägen? Vi var där. Nej, jag har bytt från Mac till Linux och blev alla tangentbordskombinationer helt fel. Då kommer vi till nästa attack. Den här är lite knepigare att förstå sig få, men jag tycker som sagt att det är vettigt att kunna eftersom det ger lite förståelse för webben. CSRF, men man brukar nästan alltid säga CSRF-attacker. Cross-site request forgery. Det första vi måste veta om för att förstå den här attacken, det är hur cookies fungerar. Då är det som så att ni vet ju alla att nu att ni kan sätta en cookie, till exempel en session cookie, och så skickas den med till klienten. När klienten sen gör ett anrop till er server så skickar klienten med den här cookien. Alltså webbläsaren ser att aha, jag ska anropa er sajt. Då finns det en cookie för er sajt, då skickar jag med den med anropet. Det är ju liksom grunden i hur cookies fungerar. Och då kan servern titta, aha, det var den här användaren, och så kan vi göra vad vi vill då. Men det här kan man dra nytta av om man vill ställa till det lite. Om jag är elaka attackeraren här nu och så bygger jag min egen sajt. Och så lurar jag in er användare, alltså ni som användare, jag lurar in er på min sajt. Och så låter jag min sajt i bakgrunden skicka ett anrop till er server. Eller till den här servern som ni var inloggad på. Ja, då kommer ju webbläsaren bara säga, jaha, här kommer ett anrop som ska till den servern. Oj, det fanns en cookie här, ja då skickar jag väl med den. Och då kommer jag att kunna göra anrop mot er server som om jag vore inloggad. Eller hur?
Vad gör jag då i CRUD-applikation? Jo, då skickar jag en liten god delete så här till ett serverbackend och försöker ta bort resurser eller försöker uppdatera resurser och sådär. Och vad händer då? Jo, jag server kommer att titta. Jaha, vem kommer här? Ja, det är den cookien. Jajamän, det är den användaren. Får den ta bort det här? Jajamän, den får ta bort det här. Tar vi bort det där. Och så är det borta. Utan att användaren har varit ens varit på er sajt. Problemet här blir ju också att använda, alltså när man började prata om det här så, och det blev lite vidspritt innan man upptäckte skydden för de här grejerna. Ja, då kunde det vara till exempel att man gick in och bokade flygbiljetter i användarens namn. Så här. Det blev väldigt svårt för den användaren att liksom hävda att jag har inte bokat de där biljetterna. Ja, fast det är ju, du var ju inloggad. Satt du vid din dator vid den tiden? Ja, jag satt ju vid datorn vid den tiden, men jag har inte bokat någonting. Så där. Jo, men det har du, det ser vi ju liksom. Det har kommit ett anrop från din IP-adress, från din webbläsare vid den här tidpunkten där du bokade faktiskt de här biljetterna, så nu får du faktiskt betala. Den typen av problem kan ju uppkomma med den här typen av attacker, så de är lite luriga på det sättet. Ja, vad ska användaren göra för att skydda sig då? Jo, då ska man ju givetvis logga ut från alla sajter direkt när man lämnar dem, va? Om man inte gör det så finns det alltid risk att ni har en aktiv sessionscookie som ligger. Hur många här loggar alltid ut från alla tjänster ni använder? Ja, det är Mats, han har inte Facebook till exempel. Då kan man kosta på sig det. Loggar ut från GitLab varje dag? Du går... Ja, precis. Nej, men alltså användare tenderar ju gärna att vilja klicka i håll mig inloggad, va? Så att man slipper hålla på och logga in varenda tusen gång. Men då har man ju också en aktiv cookie som gäller och som man kan nyttja för det här. Vi kan bara se på en grafisk representation över hur det här ser ut. Nu är exemplet en bank. Det skulle vara otroligt om det 2020 fanns en bank som man skulle kunna göra det här attacken på. För den banken har nog gått i konkurs för länge sedan. Men vi för enkelhetens skull så låtsas vi att vi har en bank. Här nere har vi användaren, va? Den goda användaren som sitter i sin förmodligen Internet Explorer fortfarande då. Men det kan ju vara någon annan användare, webbläsare också. Och postar data och jobbar mot sin bank. Man är inloggad på banken med andra ord. Vi får en sessionscookie tillbaka. Sessionscookien ligger nu hos den här användaren. Sen är användaren färdig. Stänger ner den där fliken kanske eller någonting. Eller bara går vidare till nästa sajt. Någon skickar bara, kolla in den här coola katten. Länken, gå in och kolla på den bilden. Och så går man in på den bilden och så visar det sig att det där var bara en honeypot för att lura in användare till den här sajten. Och där ser vi tydligt att det finns onda uppsåt, va, på den där attackeraren här borta. Men användaren går dit. Vet inte, alltså det kan vara, visar upp lite kattbilder. Det är den enda den gör liksom. Men vad som händer i bakgrunden är att när applikationen eller sidan skickas upp till användarens klient, då finns det ett litet gömt formulär här. Där metoden är post. Vi har en action här som är att gå till bankexample.org, move money till attackerarens konto eller vad det kan tänkas vara. Det är bara ett vanligt formulär och actionen talar ju bara om för webbläsaren vart formulärdatan ska skickas. Så det kan ni sätta till någon helt annan sajt om ni vill. Sen ser vi att det är någon form av gömt formulär. Vi har gömt det här med CSS bara så att det syns inte för användaren. Och så gör vi med JavaScript en submit på det här formuläret. Då kommer ju den här webbläsaren att posta data mot och tillsammans med cookien mot banken. Cookien är fortfarande aktiv. Webbläsaren säger, jaha, ska vi posta data till banken? Skicka med den här cookien och så händer det grejer i bakgrunden. Den här kommer ju ge ett svar tillbaka givetvis att allting gick bra eller vad det var. Det bryr ju inte att attackeraren sig om. Skitsak samma, för den kan inte läsa ut det där. Den kan inte läsa ut det som kommer tillbaka för det kommer från en annan domän där säger webbläsaren nej. Vi kommer inte åt den datan. Det är liksom cross-site problematik där, eller spärr i webbläsaren. Men det skiter attackeraren i. Den kan ju bara prova massa sådana här postanrop mot massa olika banker till exempel, eller massa olika e-handelssajter eller vad det kan tänkas vara. Någon kanske man är inloggad på och så får man app. Liksom. Det här är ett sätt. Jag tror vi har ett annat exempel. Här är kanske lite lurigare. Det här har ju faktiskt förekommit. Om ni tänker er de här stora e-handelstjänsterna, Amazon,
eBay, eller eBay kanske framförallt, även Amazon, där funkar det som så att det är ett stort ekosystem med många olika handlare på de här kontorna. Om man då kan, och tittar vi i USA, jag menar med tanke på hur många Amazon Prime-kunder det finns i USA, så kan man nog tänka sig att, en grov gissning, 30-40% av alla användare i USA är säkerligen, säkert fler, inloggade på Amazon konstant. Precis som de skulle vi fråga här, så är det nog de flesta av er inloggade på Facebook konstant. Vad gör då attackeraren? Ja, men vi kanske inte vill köpa någonting från Amazon. Vi kanske inte vill ställa till det så, för Amazon har säkert skydd för det där. Då kan man göra som så här istället. Användaren, ja, den loggar in som vanligt och får en session tillbaka. Så vi har en session mot Amazon. Sen skickas vi till någon helt annat forum någonstans där man diskuterar bästa produktköpen eller något sånt här, så många användare går in, och populärt forum. Vi lägger in en bild i det där forumet med source shopexample.com product 77. Och givetvis så är det den här produkten då någonting vi vill promota på något sätt. Vad kommer webbläsaren att göra? Jo, den kommer ju att göra en get, för att det är ju det som händer med en bild. När man ska försöka läsa in en bild så sker en get-förfrågan till den här URL:en product 77, och cookien skickas med. Det enda Amazon här uppe ser är att aha, den här användaren här vill tydligen titta på den här produkten. Är det någon som någon gång har tittat på en produkt på en webbshop? Vad brukar hända? Typ så här, 2 veckor efter det sen. Eller konstant i 2 veckor. Ja, reklam. Alltså den där produkten kommer ju att komma tillbaka. Man kommer att se den, för att det är annonsnätverken som löser det där. Och vill att man ska se den där produkten. Men i det här fallet så kan man ju tänka sig att den där, att man gick in och tittade på den här produkten, det triggar någonting. Det triggar en räknare på den här webbhoppen som räknar upp hur många gånger man har tittat på produkten. Om man gör det här jättemånga gånger för jättemånga användare, så kommer man ju helt enkelt att fejka upp sina egna produkter högt upp. Alltså de kommer att bli populära, och till sist kanske man når så här hotpage, för att det här är något som jättemånga tittar på just nu och sådär. Så alla attacker handlar ju inte om att man ska försöka lura av någonting. Det kan vara en sån här enkel grej att man bara vill pusha upp statistiken för sina egna produkter på den här webbshoppen. Här är lite kluriga att skydda sig mot. Felet här är, ja, för det första en get här. Vi har nog pratat om det här med safe methods, va? Alltså get. Gör ni en get mot en resurs, så ska ju inte det påverka staten på något sätt. Alltså gör ni en get så ska ni få data tillbaka, men man ska inte påverka staten på den här servern. Här är ju problemet egentligen då att man räknar upp någon räknare för den här produkten på servern. Så det ställer till det lite. Det hade varit bättre att man hade gjort det där bara när det sker en postning då. Men ja, så ser inte verkligheten ut. Så det här förekommer säkerligen ganska ofta. Ha, hur skyddar vi oss mot det där då? För det låter ju ändå lite läskigt. Då finns det den krångliga lösningen. Eller krånglig, ja, lite krånglig. Men vi får hjälp av verktygen. Synchronized Token Pattern, STP. Man löser det genom att man i sina formulär på sin sajt, och där kan ni titta, jag tror ni kan gå in på lite olika och lurka lite i formulären på sajter som ni är inne på, Facebook eller vad det kan tänkas vara, så kommer ni säkert att se att det finns något sånt här, att det ligger någon form av gömt fält som heter kanske något med CSurf och som har någon form av sån här random sträng här. Varför gör man så här då? Jo, när servern genererar formuläret ut till klienten, så gömmer man en sån här nyckel som är unik för klienten vid det här tillfället i formuläret. När attackeraren sen försöker få det här formuläret att postas i den där bilden här, då bygger ju attackeraren upp sitt eget formulär. Problemet är att attackeraren då, eller för attackerarens skull, så är problemet att den kan inte läsa den här nyckeln. För den har bara skickats till klienten, och attackeraren kan inte komma åt och läsa data från klienten. På det här sättet, när det här formuläret skickas, då vet servern, när den får det här svaret med det här gömda fältet, så kan den slå upp och se, aha, ja, det är rätt användare som skickar, det är ingen som försöker göra en CSurf här. Men när attackeraren försöker skicka sina egna formulär, så finns inte den där med, och då kan bara servern droppa den anslutningen.
Här kräver det ju givetvis att man kan inte bara ha en nyckel som gäller för alla användare, för då är det lätt för attackeraren att lägga in den där. Det är ju också dåligt att ha en nyckel som gäller för en användare hela tiden, för skulle attackeraren få reda på den där nyckeln på något sätt så kan den sen börja göra angrop. Utan den där bör vara och måste vara till och med unik för varje request som sker. Då har ni lite här, jag vet inte om det är en modul eller om det bara är information om hur man gör, men det är en modul, va? Då är det ett middleware som hjälper till med det här för att skydda er mot CSurf-attacker. Det bör ni nog kika på. Man kan ju skriva det där själv, men det blir lite mycket jobb, så det är lite lättare att använda en sån här. Då är det inte så mycket jobb för att få in den. Eller vad säger Mats? Ganska trivialt. Det är bara att följa protokollet. Ja, det är bara att följa instruktionerna. Ganska enkelt. Men man bör ha det här när ni har formulär på er sida. Det där är ju för formulär. Det blir lite värre när ni ska skydda er mot GET-förfrågningar då. Om ni, det här bokexemplet som jag tog till exempel, om ni har det behovet av att skydda er, det är inte säkert att ni behöver skydda er sajt mot GET-förfrågningar. Om ni inte ändrar, om ni bara har safe GET-metoder, så behöver ni inte göra något skydd för det. Vi gör liksom ingenting om en användare anropar er. Men ofta är det kanske någon form av statistik och den typen av delar som skulle kunna påverkas. Men om ingen tjänar på att statistiken påverkas, så är det antagligen ingen som kommer att försöka göra en sån attack heller. Men då finns det något som heter Same Site Cookies. Det här är hyfsat nytt, men finns i de flesta moderna webbläsare nu. Ni kan titta på skyddet. Det är väl Internet Explorer som vanligt som inte har skydd för det. Då kan man, när man sätter sin cookie, så kan man använda den här same site. Då finns det lax, alltså en slapp hållning, eller en strikt hållning, eller ingen hållning alls till same site. Det här handlar helt enkelt om hur, i vilka fall webbläsaren ska skicka med en cookie. Kom ihåg att i attackerans fall så är ju användaren inne på attackerans sajt. Webbläsaren vet ju rimligtvis om det. Men den har tidigare bara brytt sig om vart anropet ska skickas. Jaha, det ska skickas till banken. Ja, då skickar jag med cookien. Sätter ni den här till strict eller lax, då kommer användaren att se, men vänta nu, jag är ju inte inne på den här sajten. Då kommer jag inte skicka med någon cookie. Så då hindrar webbläsaren det. Då behöver ni ju egentligen inte använda er av ett CSurf token pattern heller, om man inte vill det. För då skyddar liksom webbläsaren mot det här. Det är laxt, alltså den här slappa hållningen. Det som är väldigt intressant och som jag lärde mig i Security Now, som jag pratade om här tidigare, alltså den podcasten, det är att i Google, kommer jag inte ihåg om det var version 80 eller något sånt här som släpptes för drygt 2 veckor sedan, så ändrade helt plötsligt Google default-förfarandet. Det är en ganska stor grej. De ändrade från none, som det normalt sett alltid har varit, till lax. Så säger man ingenting. Sätts det en cookie i Chrome och det är inte uttryckligen från servern det talat om det ska vara lax, strict eller none, så sätts det numera till laxed. Och det tar ju egentligen bort den här CSurf-problematiken ganska rejält. Men det innebär också problem. För om man, det finns en hel del lösningar och patterns som man använder sig av på nätet som kräver att det funkar att skicka sådana här cookies till andra sajter. Om man inte aktivt som utvecklare har gått in och satt none, det går att sätta none på den här, same site none, då, jag tror det är none, jag är ganska säker på att det är none, då kanske de lösningarna slutar fungera. Det hände bland annat att Microsoft Teams var inte riktigt med i matchen där, så att Teams slutade fungera stora delar i den programvaran för inloggningen i alla fall. Just när man använder sådana här OAuth-förfaranden, när man loggar in via en annan tjänst, den typen av handskakning kräver det här att cookies kan skickas lite sådär. Så att det finns en del fall då det här kanske ställer till det de närmaste veckorna här nu framöver. Men det kan vara bra att veta om att default är lax numera. Men jag tycker ni kan gå in och spesa det ändå, för det är tydligt, då vet man. Då råkar ni inte ut för att det här uppgraderas till strict framöver. Strict, då kommer också cookies att förhindras att skickas på vanliga get och sådär. Inte bara vid post, utan även vid get. Och det skulle man kunna tänka sig vilja om man vill vara riktigt säker. Men det kan också innebära problem, för det kan ju vara som så att det faktiskt är ett
förfarande man vill kunna länka in på ett sätt att få med sig cookien. Annars kan man ju tänka sig, jag misstänker ju, sätter man den där till strict och ni klickar på en länk, gå till GitHub, och så kommer ni till GitHub, då kommer inte det webbläsaren har skickat med. Jo, det kommer, om det är en vanlig länk så kommer den att göra det. Glöm det, för då sker den 200 på GitHub och så får ni tillbaka. Ja, det finns nog fall i alla fall. Jag har inte hunnit kika på det, men det finns nog fall där strikt kan vara lite väl tuff. Så att det är nog en vettig kompromiss att de har satt lax där. Man förväntar sig att Firefox följer efter och gör det här, eller Mozilla följer efter och gör det här ganska så snart. Jag misstänker att om det inte redan då... Ja, det är nog webbläsaren, så att Microsoft måste nog implementera det i Edge också. Och Safari för givetvis då för Apple. Men det kommer nog ganska så fort. När Chrome har gått i bräschen så är det ganska enkelt för de andra att byta sen utan att det ställer till det så mycket. Ja, ja, sen finns det lite annat som är bra att känna till kring cookies. Jag kanske kommer till det. Secure True. Ja, det kan ju vara vettigt att säga. Då kommer inte cookies att skickas med om den inte går över HTTPS. Alltså en krypterad uppkoppling. Det kan väl vara vettigt. HTTP only tycker jag att ni ska sätta till true också. För det gör att JavaScript inte kan gå in och modifiera kakan. Eller ändra i kakan. Det är ganska sällan ni behöver göra det nämligen. Mera skript. Så sätt HTTP only till true. Så är det ingen risk att om någon gör en XSS-attack, får in ett skript på er sida, att den kan läsa ut den här cookie-informationen. Och sen har ni någon MacH där, den kan man ju styra hur länge man vill att sessionen ska gälla då. Men ja, som ni vet så kanske man vill att ha den där ganska lång så att användaren kan fortsätta vara inloggad. Vi stör ju oss redan lite på det där på GitLab att den loggar ut efter, jag tror det är 48 timmar. Vilket är lite störigt, som, speciellt om man har multifaktor. Jag tror det var Mats, eller du ser lite tveksamhet. Jag var inne och läste inställningar, jag för mig det 48 timmar. Injection var ju de här attackerna jag sa som var de absolut vanligaste. Och oftast då SQL injection-attacker. Och det handlar helt enkelt om att attackeraren manipulerar SQL-frågorna som man skickar mot databasen. Alltså när ni har jobbat, nu har ni jobbat med NoSQL-databaser via Mongoose. Ni behöver ju knappast göra anrop direkt emot databasen. Det där abstraherar ju Mongoose åt er, så ni tänker knappt att det görs anrop. Ni bara pratar med Mongoose och så får ni data eller skickar data. Men när man jobbar med SQL så är det ganska vanligt att man skriver egna SQL-frågor. Alltså ett speciellt frågespråk som är utvecklat för att kommunicera med den typen av databaser. Det ser ut ungefär som här uppe då, att man har så här select stjärna from user where username. Man kan nästan förstå vad den där gör, va? Alltså hämta ut alla användare vars användarnamn är det som användaren skriver in i användarfältet. Och sen ska vi kunna jämföra lösenordet då eller någonting. Ja, men vad gör man då? Istället för att skriva ett riktigt användarnamn så testar man att göra en sån här. Man skriver en enkel fnutt, or 1 lika med 1, dash dash 2 dash i det fallet. För tittar vi på koden här. Alltså vad gör vi? Jo, vi läser direkt ifrån requesten. Så läser vi den här username-parametern som kommer in. Och så bara konkatenerar vi ihop det med en gammal god sån här plus plus för att trycka ihop strängar, va? Ja, vad blir resultatet av det om man skriver så där som vi har gjort där? Och då blir det ju så här. Select stjärna from user where username är tomt eller 1 är lika med 1. Det där kommer ju resultera i att alla användare kommer att liksom matchas här. Vilket kan få väldiga följder. Och det är oftast med hjälp av såna här SQL injection-attacker som man har lyckats dumpa stora databaser då. Man lyckas helt enkelt bara kräma ut all information från databasen med hjälp av lite, man kan ju bygga på den här givetvis, den här frågan. Dash dash betyder avsluta om det finns något efter. Men man kan ju bygga på den här frågan med massa grejer för att lyckas hämta ut information. Jättevanligt. Vad tycker vi om det här, Mats, att göra så? Det är inga problem för nu för tiden för att man använder parametriserade frågor. Eller vad tänker du på? Ja.
Nej, men man ska inte konkatenera på exakt det här sättet. Det finns lite andra sätt att göra det där på. Och framförallt kanske man ska använda sig av något som heter lagrade procedurer när man jobbar med databaser, så att man i princip har funktioner på databassidan som man anropar istället för att skriva SQL-frågor direkt. Men det är ingenting vi pratar så mycket om här, utan det lämnar jag till en databaskurs istället att diskutera. Det här tycker jag är lite kul. Ja, men det finns ett allvar i den här ändå. Ska jag förklara den här, så är det ju givetvis någon som har tänkt till här att när jag kör igenom fartkameror eller betalstationer så läses ju min registreringsskylt av. Och det där skickas ju in. Det blir ju en input, va? Om jag då sätter en sån här SU06600 drop database table någonting, droppa hela databasen här. Och så, det är ju på skämt såklart. Men man skulle kunna tänka sig då, va, att man har ett registreringsnummer. Om man inte tänker sig för att de som OCR registreringsnummer, att det kan komma in sånt här. Det måste man ju tänka på. Alltså det är en input. Ni har en kamera, den läser av, gör om det den läser om till en text. Den texten, det är ett input. Och det var det jag menade med att ni måste tänka på att det kanske inte bara saker som användaren skriver in som är input, utan input kommer från så många olika håll. Det är jättekul när det är val i Sverige. Om inte annat, gå tillbaka till förra riksdagsvalet. Det är jättekul att titta igenom vad folk röstar på för partier. Det är jättemånga som röstar på typ fnutt, drop, table, votes och sådana här grejer. Bara få testa om man kan få, liksom, få igenom en ganska långsam process och hålla på att testa det här, för du kan göra det en gång var fjärde år. Så det, men någon gång kanske den här personen lyckas läsa ut hur valsystemet fungerar och kan injekta liksom kod in i valsystemet via röstsedeln då. Och då är det någonting som användaren har skrivit på en lapp. Och sen har någon stackare på valmyndigheten antagligen suttit och knappat in det där och tänkt, vad är det här för konstigt parti? Liksom. Men alltså, input kommer från så många olika ställen, så tänk inte på att ha det i en kamera, det är safe. Liksom. Nej, det är ni inte safe. NoSQL då, som ni jobbar med nu, ni är inte säkra där heller. Det finns injection-attacker kopplat till NoSQL också. Här finns det ju väldigt många olika typer av databaser och databashanterare. MongoDB är ju det ni har använt, och det finns vissa frågor där man kan åka på en injection-attack med hjälp av den här WHERE-funktionaliteten. Nu skriver ni nog inte det, utan ni använder Mongoose, och då är ni nog förhoppningsvis säkra om Mongoose har gjort sitt jobb, så att ni ska inte lyckas råka ut för det där om ni använder den typen av ORM eller ODM som är fallet i det här. Så jag vill mest att ni är uppmärksamma på injection-attacker, att de förekommer. Och som sagt, SQL injection-attacker, fantastiskt vanliga fortfarande. Hur många har använt en extern modul i någon av era projekt? Hand upp allihopa. Ingen som använder Express eller något sånt där? Ja. Jag misstänker att alla av er har använt en extern modul i era Node-applikationer. Ni skriver inte bara Node-applikationer med de inbyggda modulerna. Ni behöver hjälp utifrån. Jag har tipsat om Helmet, jag har tipsat om massa andra moduler här. Det här är också en vanlig problem. Alltså, de här modulerna är utvecklade av någon. Om den någon har onda avsikter, så får ju den får ju direkt access in i liksom er server. Kan göra vad den vill. Och det här är ju en av de sakerna som Ryan Dahl var väldigt missnöjd med, att han, det finns ju ingen säkerhet i Node. Ni kan ju få ner skript, ni kan ju läsa från disk, ni kan ju göra nätverksanrop vad ni vill, ni kan ju starta, ja, användarens webbkamera var ett dumt exempel, för det finns ju ingen webbkamera på servern såklart. Men alltså, ni kan göra massvis med grejer med era Node-skript. I nya, det här som Ryan Dahl håller på med nu, Dino, där har han ju gjort ett sånt här säkerhetssystem som man har i webbläsaren, som man måste be om att få skriva till fil till exempel. Och då är det ju som så att om ni nu sitter och gör den här CRUD-applikationen när ni pratar med Mongo och inte använder filsystemet, då är det ju vansinnigt om ni råkar dra in någon modul som sen kan få tillgång till alla filer på er liksom hårddisk på servern. Det är ju inte så bra. Så det gäller att se upp med de här modulerna. För det första, ja, ni måste ju, när ni suger in en modul, så måste ni ju bara kolla lite hur läget här.
Är det ett aktivt community kring det här? Är det open source core? Ja, det är det troligtvis om det ligger via NPM. Men underhålls det? Har det fått säkerhetsuppdateringar? Hur populärt är det här? Har det en stjärna på GitHub och använts liksom av 10 stycken tidigare? Kanske man ska vara lite försiktig och läsa igenom den koden innan man produktionssätter det här. Är det jättepopulärt som helmet? Ja, men då får vi utgå ifrån att det gör mer nytta än skada. Givetvis kan det ju finnas de som vill en illa den vägen också, men då kommer vi att höra om det, för helmet är så vanligt använt, så då är det inte bara ni som drabbas. Det finns lite verktyg. Ni kan använda NPM Audit. Då kan ni bara gå in i ett, som vanligt i er katalog skriver ni NPM Audit. Då får ni reda på vad finns det för moduler som är insugna här. Vad finns det för eventuella säkerhetsproblem med dem. Den körs automatiskt när ni kör en NPM install. Ibland har ni sett att ni får upp lite varningar och sådär. Då bör man ju läsa vad det står där. Se om det är något aktivt säkerhetsproblem. Jag har säkert berättat om den där, det gjorde jag va? Den här trimma bort whitespace-modulen som sänkte stora delar av NPM-communityt för att han som hade utvecklat den blev sur på sin arbetsgivare eller hur det var. Eller på NPM var det nog. Blev osams och bara implementerade en liten bugg i den som gjorde att massvis med sajter breakade. Man får se upp lite med den här typen av externa system. Snyck.io, det är inte det John som har lagt till det här, är ett sånt här verktyg som man kan använda sig av. Det är ett betalverktyg i mångt och mycket, men den kan man implementera i hela sin pipeline när man sätter upp continuous integration pipelines och sådär. Så kan man ha det hela vägen från utvecklingsverktyget hela vägen genom pipelines med tester och sådär som testas så att man inte får in moduler som har kända säkerhetsbuggar i sig. Jag säger inte mer om det, utan det får ni titta på själva. Jäklar vad tiden går. Jag har lite kvar. Kort bara, HTTPS. Det här är ju, alltså när vi har pratat nu så pratar vi klient och server, men så händer det ju någonting på vägen. Och det är alltså att datan skickas över internet. Den skickas inte bara över liksom routrar och switchar där vi kan räkna med att det hanteras professionellt, utan det kan ju också vara som så att användaren sitter på en flygplats eller på ett lekland och kopplar upp sig mot en accesspunkt, vilken det nu kan vara. Och sen är det inte krypterad trafik, vilket gör att alla kan lyssna på den här trafiken som går. Därför är det ju upp till er som utvecklare att se till att all trafik mellan er applikation, klientapplikation och serverapplikation är krypterad. Och det gör ni med hjälp av TLS, Transport Layer Security, tillsammans med HTTP. Och det är det som ger oss HTTPS, och det där känner ni ju till. Vi ansluter på en annan port. Vi ansluter på port 443 i det fallet, inte på port 80. Det här handlar ju om kryptering och dekryptering. Alltså krypterad information. Vi ser till att när klienten gör ett anrop mot servern så krypterar den informationen. Och sen är det bara servern som kan läsa den här informationen. Och tvärtom. Så ingen kan komma in och förändra datan eller läsa av datan mittemellan. Förr så sa man använd HTTPS när ni skickar känslig information, kör på HTTP annars. Idag säger man använd alltid HTTPS. Det finns ingen anledning att använda HTTP längre. Google kommer att straffa er om ni inte använder HTTPS. Webbläsarna kommer, jag misstänker, jag tror inte vi är mer än ett år bort innan Chrome, eftersom de är ganska aggressiva på, eller Google-teamet är ganska aggressiva på säkerhet, så tror jag faktiskt de kommer att börja varna på riktigt om man inte använder HTTPS på en sajt. Så vi är precis där nu, att nu är det nog dags att alltid köra HTTPS när man bygger någonting. Så gör ni något som ni ska produktionssätta, ja, det ska vara HTTPS. Då kommer vi till det här med session cookie igen. Ja. Ja, just det var där jag skulle prata om secure och det där. Men det har vi redan gjort, så det hoppar vi över. Vad är HTTPS då? Ja, för det första så bygger det på att man har certifikat installerade i webbläsaren, och man har också certifikat på servrarna. Ett certifikat, det är ett, ja, som det står, ett signerat, ett dokument som kommer från en trovärdig källa eller en utgivare. Alltså det finns spårbarhet i de här certifikaten. Ni kan gå in på er dator och så kan ni titta vilka certifikat som finns installerade redan. Det har liksom kommit vissa, kanske från Microsoft, Apple, har, alltså när ni installerar ett operativsystem, så finns det liksom där redan från början.
Ni kan då köpa er certifikat från vissa utgivare och på med hjälp av lite smarta lösningar så kan man då spåra ett sånt här certifikat genom de certifikaten som finns installerade på er dator och kontrollera att det här certifikatet faktiskt är ett giltigt certifikat. Man kan skapa egna certifikat själva, helt själva. Problemet med de certifikaten är att när en webbläsare hittar ett sånt egenutfärdat certifikat inte kan hitta den här spårbarheten bland sina egna certifikat, då kommer den att varna. Den kommer ge en ful sida där det står "Ops, här är det något på gång." Och så får användaren liksom leka sig igenom lite länkar för att kunna fortsätta. Ni har säkert stött på det där någon gång. Det funkar ju när man sitter och utvecklar, men ni kan ju inte ha det i produktion givetvis. Det är ju ingen användare som kommer lita på er sajt. Det är ju fortfarande krypterat och sådär, men man litar inte på utgivaren helt enkelt. Då kan ni använda sedan ett antal år tillbaka Let's Encrypt. Det är väl Mozilla som ligger bakom det där. Det är en robottjänst för att utfärda certifikat. Förut så var det ganska vanligt att det var en människa inblandad i processen att skaffa certifikat. Det kostar ganska mycket. Let's Encrypt är gratis. Så ni kan generera era egna certifikat så länge ni har en domän. Man måste ha en domän. Och som webbutvecklare kanske det är vettigt att ha en domän. Eller vem som helst, UDM-are också, så bör man kanske ha en egen domän någon gång i framtiden i alla fall. Men ni behöver publicera och driftsätta på den där domänen i så fall. När ni jobbar i vårt moln, då får ni en domänadress där som ni kan använda mot Let's Encrypt när ni skapar era certifikat om ni vill. Jag säger inte mer om det och hur det går till. Ni kan gå in och läsa om det där. Det finns lite videos och så på det här sista produktionssteget i kursen. Där vi tar upp hur man gör det här också. Kort bara så kan det vara bra att veta att det finns lite olika typer av certifikat. Domänvaliderade, organisationsvaliderade, extended validation. Förr så såg man det väldigt tydligt i webbläsarna för de visade olika hänglås. Så gick ni in på en bank så fick ni det här stora gröna hänglåset. Det är rätt dyra certifikat och det kräver ofta att den som utfärdar det här certifikatet får tillgång till att kolla kanske lite årsredovisningar och så på det här företaget och se så att allt står rätt till liksom även på pappersfronten så att säga. Vilket då bankerna givetvis har möjlighet att göra. Medan de enklare certifikaten, de var lite billigare att köpa då och kräver kanske inte så mycket validering mer än att man har en domän. Det är ett sånt certifikat man får via Let's Encrypt till exempel. Idag tror jag att webbläsaren bara visar ett hänglås oavsett här. Så att den har tagit bort det här. Man får gå in och läsa på certifikaten vad det är för någonting i så fall. Kryptering då. Snabbkurs i kryptering på jättekort tid ska jag försöka med. Har ni någonting nu? Nej. Bra, då kan vi ta det lite lugnare. Man pratar om symmetrisk kryptering och asymmetrisk kryptering. De här tycker jag är ganska vettigt att om det är något man ska veta om kryptering så är det väl att skilja på de här begreppen då. Symmetrisk kryptering, det är det här som ni alla säkert höll på med i småskolan. Alltså att man skickade lappar till kompisar och så hade man någon skiffernyckel kanske. Eller var det bara jag som var så nördig så att man höll på med sånt. Men där man hade skiftat alla bokstäver ett steg till exempel så att A var B och B var C och så vidare. Så den som tog emot var tvungen att skifta tillbaka. Eller man hade en hel krypteringsnyckel så att man sa att A var H och B var K. Och alltså var helt blandat så här. Och sen så den som hade båda samma nyckel och så kunde man liksom kryptera. Alltså det finns en nyckel som man kan kryptera och dekryptera ett meddelande med. Det är det som är den symmetriska. Det finns bara en nyckel. Asymmetrisk, det är det här man kallar public private key eller public key encryption. Det vill säga, det finns en publik nyckel. Nyckel som jag kan ge till vem som helst, den är inte hemlig. Och om någon av er får den så kan ni kryptera ett meddelande med den nyckeln. Ni kan skicka det till någon annan som har den här publika nyckeln som jag har gett ut alla. Den personen kan inte dekryptera det här. Publika nyckeln kan man bara kryptera med. Får jag det här meddelandet så har jag en egen privat nyckel. Så jag kan dekryptera de meddelanden som den publika nyckeln har krypterat. Ja, och om jag inte är helt fel ute så med den publika nyckeln kan man också verifiera att om jag har krypterat meddelanden med min privata nyckel så kan man verifiera att det här är gjort med min privata nyckel. Men man kan inte läsa ut det där meddelandet eller komma åt det på något annat sätt. Det används för ganska mycket vid verifiering av uppgift, att man ska kunna verifiera vem man är. Men vi behöver inte tänka på det fallet. Vi tänker på det här fallet att den publika nyckeln används för att kryptera och den privata för att dekryptera. Okej? Vilken av de här lösningarna använder vi HTTPS, tror ni? Och nu får inte UDM svara för det här ska ni kunna.
För ni har gått igenom det här en gång. Ni som inte vet, nu sitter ni bara, vilken tur han sa så, för jag kommer inte ihåg hur det var. Men nu behöver jag inte svara. Eller jag kommer fråga er sen om ingen annan kan svara. Nej. Får vi någon röstning? Vilka tror att det är en symmetrisk nyckel? Hand upp. Det är ingen som tror att det är en symmetrisk nyckel. Hur många tror att det är en asymmetrisk nyckel? Hand upp. Ja, lite fler. Vilka tror att det är båda? Ingen. Nej. Då ska vi se. Då använder vi asymmetrisk kryptering, som ni sa här. Då har jag en publik nyckel. Och så har vi en privat nyckel. Jag är server och ni är klient. Då ska ni kryptera någonting till mig. Okej, då har jag ju en publik nyckel, eller hur? Så den vet ni om. Vad gör ni? Ni krypterar ett meddelande med, med min publika nyckel. Och så skickas den över till mig. Och jag kan läsa ut det här med min privata nyckel. Sen ska jag skicka tillbaka till er. Hur ska jag göra då? Då borde jag använda er publika nyckel, va? Har ni en publik nyckel? Nej. Det har ni inte. Så det faller där, va? Det går nästan, men inte hela vägen. Så rätt svar är att det är en kombination av de här. För vad som händer är att när klienten skickar... Mycket riktigt så har klienten... För det är vi som installerar det här HTTPS-certifikatet på vår server. Så vi har den publika nyckeln. Jag ger er en publik nyckel. Vad ni gör då är att ni skapar en hemlig symmetrisk nyckel. Ni skapar en sån nyckel, det är bara en lång sträng liksom. Sen krypterar ni den med min publika nyckel. Skickar över den, gör anropet till mig och säger, aha, här är det någon som vill prata HTTPS. Och här får jag ett krypterat meddelande. Jag tar min privata nyckel, läser det krypterade meddelandet, ser att här finns det en nyckel. Nu har både ni och jag den här symmetriska nyckeln. Så nu kan vi liksom kommunicera med hjälp av den här hemliga nyckeln. Men det är ingen risk att någon emellan har lyckats hitta den här nyckeln eller fånga upp den på vägen. Vi kan ju inte skicka den över den okrypterade uppkopplingen. För då skulle vem som helst kunna lyssna av den och lyssna på all trafik sen. Så ett svar i det här fallet är att det är faktiskt båda som används. Här är ju det här jag sa. Klienten ansluter på 443. Frågar efter identiteten på servern. Servern skickar då certifikatet till klienten som inkluderade publika nyckeln. Klienten kollar och undersöker, är det här ett trusted certificate? Är det okej? Okay? Annars visar den varning. Är det okej okay, så skapar den symmetrisk nyckel, krypterad med den publika nyckeln och skickar den sen till servern. Servern tar den krypterade nyckeln, avkrypterar den och sen använder de den här i kommunikation. Så det är ganska snillrikt system. Sådär.